Fler än 40 människor dog i en flygkrasch i Sydsudan på onsdagen. Planet gick i backen strax efter starten i huvudstaden Juba. De här bilderna visar vad som blev kvar av flygplanet. Uppgifterna om hur många som befann sig ombord på det rysktillverkade fraktplanet varierar, men det ska ha rört sig om mellan 10 och 15 personer. Två av dessa ska ha överlevt enligt Al Arabiya. Flera av de döda befann sig på marken i närheten av nedslagsplatsen som ligger vid floden Vita Nilens strand. Flygkraschen är den andra på kort tid med koppling till Ryssland, och så här säger flygexperten Jan Olsson om det inträffade. Ja, man kan inte dra allt för många paralleller. I det första fallet var det ju ett västbyggt flygplan, men ett flygbolag troligen med dålig ekonomi. Kanske min teori, jag håller väl fortfarande på det här med att troligen är dåligt underhåll som är fallet, som besättningarna säger det i det första fallet. Sen är det ju så att ryssarna är väldigt duktiga på att bygga flygplan egentligen. De är väldigt bra på att bygga robusta flygplan. Och här har vi ju ett ryskt byggt flygplan under rysk flagg. Och de är väldigt mycket ute. Förmodligen bygger de bästa fraktflygplan för ruffa förhållanden. Så även västländer använder sig av dem. Och då hamnar man ju tyvärr ofta i områden som i det här fallet både är konfliktdrabbade och kan vara farliga att flyga i infrastrukturellt, kanske även vädermässigt om man har sandstormar och sånt. Nu är det här ett väldigt utpekat terrorområde, men också tufft att flyga i av andra skäl, dåliga banor och sånt. Och det är det ryska flygplan är bra på, men det blir ju riskfyllt också då. Om man har barn ombord och passagerare, det brukar ju de här områdena vara en blandning av frakt- och biståndsflygningar, även smuggelflygningar, vapenleveranser i den enda röra. Så att någonting i de där siffrorna tyder på att det var offer på marken också, vilket ju kan tyda på att man har försökt landa eller någonting, eller vid start då som man har råkat illa ut. Det är tämligen vanligt att man kan väl säga att fraktflygplanen också kanske har. Man har ju för sig tuffare uppdrag, men också kanske lite lägre säkerhet. Jag tror inte man ska dra allt för stora slutsatser om rysk flygsäkerhet. Det är så pass väsensskilda olyckor ändå.